Alltså OS, bortsett från tävlingen, så var det absolut häftigaste jag har varit med om som idrottsmänniska. Ibland tänker man ju så här att det är så här mycket som skiljer. Det är inte mer än så som skiljer liksom på en medalj, men ibland när man har varit kanske tyckt det var jobbigt eller man har tyckt att något pass har varit, då har man inte kunnat plocka fram det där att ja, det är den här centimetern du jobbar för nu. Då, för 4 år sedan, var Michel Tourneus en outsider. Idag vet både han själv och alla andra vad han kan. Men medaljerna och de längsta hoppen har kommit inomhus. Något som fått Michel Tourneus och tränaren Oskar Jidevall att ändra upplägget inför årets OS-säsong. Bland annat så stod han över inomhus-VM i slutet av mars. Nej, men precis, för att vi har försökt tagit lärdom av egentligen alla utomhussäsonger sedan 2012. För att Michel har ju presterat enormt bra inomhus och så har vi inte riktigt fått till det utomhus. Och det finns för flera anledningar till det. Dels så har han ju haft olika typer av skavanker som har dykt upp efter inomhussäsongen. Det är den fysiska delen, men sen finns det väl en mental del också. Att man kanske har varit lite trött till ett inomhusmästerskap när det har gått väldigt bra. Men för att det ska bli någon resa till Rio och en chans till revansch, så måste han den här gången klara kvalgränsen på 8.15. En längd som han inte hoppat utomhus sedan just för 4 år sedan, då han strax före OS satte svenskt rekord med 8.22. Jag vet ju vad jag måste göra. På något sätt så tycker jag det är en ny utmaning för mig att liksom få gå ut och behöva prestera direkt, eller prestera utomhus direkt innan mästerskapet. Och jag skulle ljuga om jag sa att jag inte skulle gärna vilja putsa till mitt svenska utomhusrekord. Det behöver nog bli mycket bättre på att jag ska kunna vara med och slåss där uppe. Jag har väntat på det här väldigt länge. Jag har längtat. Det har varit lite transport liksom. Sträcka i en skalle. Det är nu det är dags att verkligen plocka fram det här och klämma ur de här sista dropparna och trasan på den här kroppen.